Välkomna hit. Vi ser väl om vi behöver använda hela tiden till klockan 4 eller om vi klarar oss på 2 timmar eller hur vi gör. Jag har tagit upp to-do-listan, den är ganska lång. Jag ska ställa in den liksom här också. Så vi kan titta lite på vad vi ska titta på. Dels tänkte vi ska koda, dels tänkte vi ska kolla på mer kodkvalitetbitar. Så att ni kan börja med laboration 2. För det är någonstans där målet är att ha gått igenom alla de sakerna som ni ska undersöka i laboration 2. Det är därför vi går igenom dem. Så, to-do-listan. Vi ska ha någon form av summa i vår kartklass. Eller vi ska kunna se en summa på de produkter som vi har köpt. Vi ska kunna ta bort och lägga till produkter från vår shopping cart. Som de såg ut just nu. Så det hamnade produkter där. Vi får någon form av radsumma. När jag köper 2 stycken peaches där så får jag en radsumma. Men vi har ingen totalsumma för alla produkterna tillsammans där. Förutom det skulle jag gärna vilja gå igenom a shitload of kodkvalitetbitar. Så let's get cracking på det. Tycker jag. Låter som en plan för dagen. Jag hoppas att de flesta av de här kodkvalitetbitarna kommer gå någorlunda snabbt och att ni känner igen er i dem. Och den första heter så här. Skapar klasser istället för arrayer. Och jag tror att vi ska faktiskt göra så här. Titta. Någonting som är någorlunda vanligt i POP-världen utanför detta rum är att man skapar den här formen av arrayer istället för att skapa klasser. Nu syns det väl inte så väl där, så att jag tar och kopierar in den raden i koden här. Sen är den sista raden där. Nu kanske syntaxen för det här inte känner igen den så väl. Så där intenderar jag den nu. Här kan jag skapa en array. Den innehåller 2 stycken element. Och sen är ju arrayerna i POP ganska speciella. Vi kan indexera dem på nummer. Vi kan lägga saker liksom i vår array och ha det på ett nummerindex. Det syns lite dåligt här i salen. Inte det. Tavelbelysning. Vi gör så här, vi släcker lite och ser. Så, ser ni bra nu? Ja. Och det är det här vi pratar om. Det här är ganska vanligt att man slänger in, okej, men användarnamnet står på platsen username i den här arrayen och lösenordet står på platsen password i arrayen. Då har vi alltså en array med 2 stycken element som är indexerat på, det ena elementet är indexerat på username och det andra är på password. Vi kan komma åt dem där om man nu skulle vilja det. Så skulle jag kunna komma åt det där genom att så kan jag komma åt username. Så skulle jag bara vilja skriva ut username, så kan jag skriva det så. Echo username. Är ni med? De är väldigt smidiga de här arrayerna. Men det som jag missar här, det är ju att det här användarnamnet här, är det ett giltigt användarnamn? Lösenordet där, är det ett giltigt lösenord? Så giltigt är även lite smidigt. Giltigt tycker någon att det är här, men de tycker inte att det är smidigt. Men vad jag menade är att det finns ju regler som hör till de här sakerna. Användarnamn skulle vara minst 3 tecken långt. Vad är den regeln? Finns inte där i arrayen, va? Vad är regeln som säger att vi måste ha både stora och små bokstäver i vårt lösenord för att det ska vara ett giltigt lösenord? Den regeln finns inte heller i en array. Men skapar vi en klass kring det här, en user-klass, så skulle vi till exempel kunna ha i konstruktorn till den klassen kunna lägga ett gäng med regler som säger att nej, det kastas ett undantag här när du försöker skapa en användare som heter A.
med en bokstav. Är ni med? Så, men där var det väldigt vanligt att i POP-världen man tittar liksom i WordPress plugin och grejer att man, ja, men vi skickar massa saker i som arrayer. Vi använder arrayer istället för klasser. Jonas säger att det är ju egentligen en dictionary. Ja, det är lite av alltihopa skulle jag vilja säga. Men nu skulle vi vilja ha in ytterligare ett begrepp här också. Och det kanske är ålder. Låt säga det. Det är någon form av användare. Vi har åldersgränser på saker och ting. Så. Age lägger jag in då. 21. Här får vi ytterligare en aspekt av det hela med då. Förutom det här med att vi inte kan tapsa in även reglerna som hör till en användare i den här arrayen, så börjar jag nu blanda arrayen med olika typer. Jag har både en integer och så har jag två strängar. Och det där är också en dålig grej. För arrayer får ni använda. Men det ska vara en array av någonting som är samma typ skulle jag vilja säga. Eller eventuellt så skulle ni kunna ha någon form av array av en basklass så att säga, där olika typer är på subklassnivå. Om ni nu förstår vad jag menar där. Men då använder man en array på rätt sätt. Så vad vi skulle kunna säga det är att vi skulle kunna ha en users som en array. Och så kan jag lägga till i den så kan jag lägga några user-objekt. Det är helt okej. Det är liksom en array av user-objekt eller en array av strängar. Någon som känner igen, som har kodat POP förut, som vet att det är ganska vanligt. Så det är inte bara jag som hittar på det. Är ni med? Så fördelen med klasserna är att vi får typsäkerhet. Vi kan lägga ihop reglerna som hör till de här olika elementen i den här arrayen till en annan del. Vi kan på ett user-objekt, om jag nu tar den första usern som jag hamnade där, så kan jag kanske get username på det där sättet. Jag kan komma åt saker och ting med metoder. Jimmy säger att du är en vanligare JavaScript med sånt här, ja. Ja, vi kan lägga in massa olika funktionaliteter där. Yes. Sen är det samma sak med argument. Alltså vi använder inte arrayer istället för att skapa ett gäng med argument. Och det är också en annan grej som är ganska vanligt i POP. Nu har jag inte letat upp något exempel. Jag skriver det själv istället. Auto-completion for the win. Det här kan man ju se ganska vanligt också. Som istället för att ha ett gäng med parametrar till en metod, så tar den en array som innehåller de parametrarna precis på samma sätt som en array med index. Så när jag ska anropa den här do something, så här, kan jag skicka med den där user. Det är så jag anropar den. Och sen här inne så händer det någonting magiskt där den hämtar ut parametrar på olika sätt. Det här är också rätt vanligt att man ser POP-världen. Istället för det här nu, om det nu var username och password och age vi vill ha in i den här metoden, vilket i stort sett är osynligt här när vi bara kallar det för parametrar,
Så vi skulle skicka det här user-objektet som är skapat där inne, en new user som innehåller de sakerna. Om jag nu vill klumpa ihop de där sakerna. Alternativt get me a valid user, kallar jag den så. Och sedan så på det där sättet. Så att, okej, vi verkligen räknar upp de argumenten som ska in till den här metoden. Marcus säger någonting, vi lärde oss i C-sharp men har glömt vad det heter, boxing kanske. Man kan tillägga ett standardvärde till parametern. Ja, då, jag hade något sånt här, age lika med 18. Standardåldern är 18. Default-värde på en parameter helt enkelt. Om man inte skickar med någonting här så får den värdet 18. Yes! Det var klasser istället för array. Och fler argument istället för array. Så nästa punkt. Vi använder exceptions för felhantering. Det såg vi igår, va? Ni kommer ihåg det? Jag har länkat in exception manualen där ifall det är någon som inte vet riktigt hur det fungerar och man känner sig osäker på det. Så finns det ett gäng med exempel här. Använd dokumentationen på pp.net. Det finns jättemycket bra information där. Någonting som gör den så kanon är att de dokumenterar med exempel och att de låter community skapa nya exempel. Så ofta finns det många exempel man kan ta av. Glöm dock inte att hålla reda på var ni har tagit koden ifrån. Eller hur? Och i laborationerna så är det faktiskt så att ni får inte ta kod hur som helst. Liksom, ni får inte ta för mycket kod från någon annan, för då räknas det faktiskt som fusk, utan ni ska skriva koden själva, va? Ni får inte kopiera in saker som ni inte förstår i er kod. Utan ta kod, ta delar av exemplen, lär er från dem, skriv kod själva. Tar ni så mycket så att det känns som att, oj, det här inverse här, jag tog hela metoden. Ange då den här länken här uppe, att det är härifrån den kommer. Det kan ju också vara bra sak att komma ihåg att skapa länkar i koden för att kunna komma tillbaka till det stället vi har tagit den. För att det kanske var någonting annat där vi har glömt att titta, eller? Jag tror nästan vi gör så här. Exceptions, exempel på det där hade vi ju sett i Color Picker, va? Nej, jag tror vi hade till och med gjort den i byproducts. Här är ju koden som vi skrev igår. Då hämtar man ju ut en produkt som är den produkten som användaren har valt. Get selected product. Vi får ut en produkt. Men har användaren då skrivit in någonting som är konstigt så kastas ett undantag där istället. Och då kommer det kastas ur den och hamna i den här catch-satsen. Vi gjorde ingenting där, vi hade en diskussion om det igår. Vi kan ju titta på produktlist-klassen som kastade det där undantaget. Då har vi alltså kommit ner hit. De kastade exceptionet. Vi hade dokumenterat att exceptionet kastas. Ni har något exempel där på hur man gör det där i alla fall. Någonting som hör ihop med det där är faktiskt någonting som vi har nere. Och det är metoder har endast en returtyp. För här har vi något annat som är vanligt i POP. För alternativet till exceptions, det är på något sätt att vi returnerar ett värde ur en metod som är liksom ett felvärde som man sen får hantera med en if-sats. Vi kan titta på en sån metod och hur det brukar se ut i POP. Och det man ska se upp för när man tittar i dokumentationen, det är när det står mixed här ute som returvärde på en metod. Så här. Håll koll på det. Står det mixed där? Det betyder alltså att metoden inte bara har en
typ av returvärden utan att den kan ha flera. Då får man titta i dokumentationen. Och jo, lite långt ner. Väldigt långt här. Och vi ska ta med den lilla. Så, vi hamnar rätt. Så, det är aldrig lätt. Den här returnerar två olika saker. Den returnerar, nu var det stor puss. Jag letar efter en sträng i en sträng och vill veta vilken position, vilka tecken den här strängen finns i. Skitsak samma, det är en metod i det här. Antingen så får jag det förväntade värdet, en position i strängen. Eller om den inte finns så returnerar vi falskt. Är ni med? Det ena är en integer, det andra är en boolean. Och här har de till och med insett att det här är problematiskt, för de sätter upp en varning här. Om strängen finns på position 0, står det i stort sett i varningen. Om strängen som jag letar efter finns på position 0, kommer att returnera 0. Vad evaluerar 0 som? Jo, false. Det är ett sätt, okej, för att kunna kontrollera att det här verkligen funkar, så ska man använda den lite speciella trippel lika med operator som inte bara kollar att det är rätt värde, utan även rätt typ. Att det är samma typ både vänster och höger om trippel lika med operatorn. Och det här, den, har ni sett den förut? C-sharp har inte den, va? Har du den? Ja, vi hade den på JavaScript. Ja. JavaScript? Ja, det är också ett sånt där problematiskt språk. Så. Där man behöver ha sånt där. Men hade man bara hållit sig till en enda typ så hade det inte behövts. Då hade vi kunnat köra med dubbellika. Men ingen varning hade behövts i dokumentationen. I det här fallet är det någorlunda... Jonas säger att det borde varit int minus 1 on fail. Ja, det kan diskuteras. Minus 1 är också ett sådant här klassiskt returvärde som man kan ha. Men tänk om man inte hanterar det returvärdet. Utan jag bara, okej, jag vill ha positionen på den här strängen i en annan sträng. Den strängen finns inte i den här strängen. Så... metoden returnerar minus 1. Jag använder den minus 1 för att göra någonting med strängen. Och då kommer jag indexera utanför den strängen när jag försöker göra det. Vilket kanske inte är så bra. Så eventuellt ett exception. String not found exception. Jag hanterar det med en try-catch-sats. Som i stort sett inte är så mycket värre än en if-sats. Yes. Jag hade något exempel till. Och det är från PHP:s manual för en databasuppkoppling. Och här är likadant, den returnerar ett statement-objekt. Det står faktiskt inte mixed här uppe. Men titta här nere i return values. Två olika typer. False och eller ett statement objekt. Sketa farligt. Vilket betyder när ni kollar och ska använda metoder ur dokumentationen, titta på de här två ställena nu, mixed och så här nere return values, vad returnerar den för någonting? För oftast behöver vi ha någon typ av felhanteringskod. Nu får jag frågan, måste man skriva egna exception-klasser för allt i C-sharp? Kan man kasta vettiga exception-klasser direkt? Ja, så här. Jag använder väldigt ofta, alltså på den vanliga exception-klassen, exception. Och så kastar jag den. När jag från samma metod vill kunna berätta olika typer av fel. Alltså, låt säga så här. Om vi vid inloggning vill skilja på felen felaktigt lösenord och felaktig användare på något sätt. Om vi nu skulle vilja det på något sätt. Av någon anledning så vill vi det. Då skulle jag kunna kasta ett wrong password exception. Som jag ärver då från exception-klassen. Eller kasta ett wrong username exception. Eller missing username exception eventuellt. Eller vad man nu vill. Och så kan jag särskilja det med två olika case.
i min try-catch. Det finns i dokumentationen på exception, misstänker jag det där. Så titta upp det ifall ni känner er osäkra på det. Själv så använder jag vanligtvis bara exception. Om det inte är nu mer att jag vill vara väldigt noga med det. Eller vill ha olika typer. Jone säger någonting. Förhoppningsvis är false lika med false i POP. False med stora bokstäver och false med små bokstäver. Jag tror att det bara är alias av varandra. Jimmy Börjesson säger så här: är det bra idé att göra så? Det blir två extra klasser för att hantera ett enkelt fel. De är inte speciellt stora, de här klasserna. Så. Och vi kanske vinner ganska mycket i... jag skulle vilja kalla det expressiveness. Alltså i hur koden förklarar hur den ska användas. Jämfört, alternativet är på något sätt, okej, vi returnerar ut en felkod. Och någon måste då jämföra den här felkoden mot ett gäng konstanter. Alltså vi returnerar ut ett minus ett eller någonting. Minus ett betyder att det gick fel på det här sättet. Minus två betyder att det gick fel på ett annat sätt. Ja. Jag tycker inte man ska vara så rädd för att skapa nya klasser. Eventuellt skulle vi kunna bryta mot den där regeln som vi satt upp förra föreläsningen om endast en klass per fil. Och så kunde vi kunna ha en exceptions-klass som innehåller alla mina exceptions som min modell kastar till exempel. Ja, men nu börjar jag tycka att det är jobbigt med många filer. Använder genomgående klasser. POP är objektorienterat. Det betyder egentligen okej, vi skapar klasser och använder oss av klasser där vi gör någonting. Den enda stället som jag så att säga skriver kod utanför en klass hoppas jag är de här landningsplatserna. Det vill säga index.php. Och här ser ni, okej, här skapar jag lite objekt och kopplar ihop dem. Det är kanske lite onödigt mycket kod i just den här landningsplatsen. Men sen i stort sett så kör jag igång byproducts-kontrollen där och då sätter min applikation igång. Så alla andra filer så, okej, jag har ingen kod utanför en klass där. Utan allting ligger i metoder i klasser. Jag skapar instanser av dem och sätter ihop. POP är objektorienterat, att använda det till det du var till. Jimmy Börjesson hade ett bra uttryck där, uttrycksfullhet, expressiveness. Precis. Ja, public, private och protected. Bra kod använder public, private och protected till att begränsa åtkomst till metoder och medlemsvariabler. Jag har länkat in visibility-länken där som berättar vad de här sakerna är. Ni har använt det i C#. Vad det handlar om det är så här. Vi vill göra det så enkelt som möjligt för alla klasser som är utanför den klassen som jag håller på att arbeta i. Att använda just den klassen som jag arbetar i. Det är mitt mål. När man sitter i en annan klass och ska anropa en metod här, då ska jag veta så lite som möjligt om den klassen som jag har här. Det kan jag göra genom att begränsa synligheten på de metoder som finns i den klassen. Och regeln är så här. Man ska ha så lite metoder synliga som möjligt. Och de ska vara så lätta att arbeta med som möjligt. Nu vet jag inte riktigt... Jag minns inte riktigt. Jag hoppas att jag har någonstans. Ja, men titta här. Här hade vi någonting. Här hade jag en privat funktion. Metod heter det ju klassen. Som jag använder bara i den här klassen. Så att genom att sätta den till privat så berättar jag för dem som läser den här eller försöker använda den här klassen utifrån att du kan inte kalla på den här metoden. Det är inte meningen att du ska göra det. Du ska inte skapa den här typen av länkar utanför. Eller det ska bara användas in i den här klassen.
Japp. Var ni med på det? Har ni pratat om det här i tidigare kurs eller? Synlighet? Ja, i C-sharpen finns det ju liksom, men ni har pratat om det där. I andra språk som C-sharp och Java brukar man ju också ha synlighet som är default synlighet på klassnivå, vilket jag tycker är väldigt, väldigt bra. Då kan man begränsa ytterligare liksom. Då kan man dela upp sitt program i olika komponenter. Och så kan man tala om att de här komponenterna har bara vissa klasser som är synliga för varandra. Vi behöver inte gå in på det så otroligt djupt här. Ja, vi använder inte globala variabler. Det vill säga att... Vad är en global variabel? Mm. Martin Olin skriver dollar underscore post. En global, ja. Session, get. Mm. Cookie, alltså dollar. Dollar underscore session, dollar underscore cookie. Vi hade ett gäng med sådana här superglobala array. De kan vi komma åt överallt ifrån vårt program. Vi kan skapa egna sådana. Jag tycker inte det är någon idé att tala om för hur man gör. Vi kan skapa egna globala variabler. Varför tycker jag inte man ska använda dem? Det är skitsmidigt. Skit i det här med funktionsparametrar. Jag kan ju bara lägga allting jag vill ha i en global variabel. Så kan vi komma åt den överallt från. Varför tycker jag inte det? Man kapar det. Man kan kapa? Kapa, alltså någon annan kan ta över det. Kanske. Någon annan kan ta över det? Och sen det är någon som... Martin Lundin säger tredjepartsprogram ställer till det. Mm. Ja. I stort sett så ni har börjat modellera lite grann i Tobias kurs. Visst hade ni det? Så jag gör lite ful diagram här. Så behöver ni inte vara så jätteoroliga. Om vi nu säger att vi har en klass här. Låt säga det är en controller. Så. Sen har jag ytterligare en klass som är en by. Ingenting, två stycken klasser. Jag vill passa data från den ena klassen till den andra klassen. Det, alltså i ett objekt, i byn till exempel, vill jag ha data som finns i kontrollern. Det normala sättet, det är att vi har en relation mellan dem. Som kanske ser ut i det där fallet för att den ska vara model view controller riktig. Det vill säga att vyn känner inte till kontrollern, men kontrollern känner till vyn. Kanske har en medlemsvariabel av vyklassen eller dylikt. Anropar metoder eller får vyklassen som ett argument till en metod som den har. Då kan den passa information till vyn genom att anropa medlemsmetoder på det, på vyobjektet. Den skulle kunna, ja, eller skapa en vyobjekt, skicka med saker i konstruktorn. Så vi har liksom en relation däremellan. Om vi har en global variabel, här kan jag ta den där, dollar underscore. Så. Om jag kommunicerar genom den, det kan vi också göra. Kontrollern placerar information någonstans i den arrayen. Vyn läser i den arrayen, hämtar information där. Kanske skriver dit också. Problemet är så här då. Det här syns inte i ett klassdiagram. Har ni gjort klassdiagram? Någon form av domänmodell historia har ni hunnit med i alla fall. Har ni hunnit med några som tittar på några klasser? Den här syns inte där. Det vill säga att den finns inte med som några parametrar i någon argument eller någonting sånt där. Den ligger bara i metodkropparna. Så att för att kunna förstå den här lösningen, den nedre varianten här, så måste du alltså läsa koden på båda ställena.
Dessutom skulle kontrollen kunna få för sig att läsa på den där platsen och läsa det som byn sa där. Då vet vi inte längre den här riktningen på den där pilen som vi hade i den braiga lösningen. Den finns inte kvar utan den har blivit så här, men vi kanske inte kan se det ens. Vi kanske tror att det är bara åt ena håll. Så var väldigt försiktig med vad ni lägger i den globala namnrymden. Eller inte globala namnrymden, vad ni lägger i globala variabler. Så min regel egentligen för globala variabler är så här, om vi plockar bort den där grejen. Och det är egentligen vad vi har sett tidigare där. På något sätt att vyn är den enda som känner till just den platsen i gett. Kontrollen måste fråga vyn. Okej, jag vill ha användarnamnet till exempel. Nu ska vi se, jag hade fått lite frågor. Vi ska backa en liten bit här. Leila har frågat om man behöver komma åt en privat funktion från en annan klass. Då måste jag alltså öka synligheten för den innan man kan komma åt den. Så vi måste omvandla den till publik för att vi ska kunna komma åt. Nu ska vi säga. Per säger, om man ska kunna läsa och förstå andras kod så kan det vara vettigt att lära sig hur metoder du tycker är dåliga fungerar ändå. Ja, precis. Det är därför jag undervisar dem. Bra observation. Rekommenderar du att man arbetar med templates i sin vy och i så fall hur? Eller är det bättre att skapa allt i form av klasser? Kan tycka att det blir rätt kladdigt att returnera en massa ostrukturerad HTML i vy-klasserna. Alexander har helt bra observation. Tittar vi på väldigt många av PHP-ramverken så ser deras vy-klasser inte alls ut som mina. Utan vy-klasserna är i stort sett templates. Och en template är den här mixade varianten mellan PHP-kod och HTML. Så det ser ut ungefär som en HTML-fil med lite insprängd PHP-kod här och där. Eventuellt har man någon form av template language där man liksom kan, ja, man kan skapa for-loopar och grejer. Ja, rätt kladdigt om ni frågar mig. Ja, det finns en poäng med, och det är en bra observation av Alexander där, att använda de här templatesarna. Och största nackdelen med det som vi håller på med, precis som Alexander säger, att i en vy-klass, kanske lika bra att vi letar upp en vy-klass och tittar på den. Så här. I en vy-klass så använder, blandar ju två språk i samma fil. Det är apjobbigt. Så eventuellt den här lilla biten här kanske skulle ligga i en template. Men om jag nu har någon kommunikation tillbaka som jag har i min product list. Jag har massa logik i min vy också som skapar produkter och grejer. Vad ska du göra med din template? Så eventuellt så kan du ha templates också för att göra just här nere genererar ju HTML-kod. Här skulle man kunna så att säga inkludera och använda sin template då. Och så skicka med de sakerna som behövs till precis den templaten. Men för att göra det enkelt för er så skiter vi templates just nu. Ni som kan och vill skapa den formen av lösningar, visst användare av templates, men se till att ni fortfarande har de här bitarna, va? Typsäkerhet då. Det vill jag gärna se hur ni gör med templates. Just det. Jag förstod inte riktigt frågan där, Jonny. Ja. Okej, globala variabler. Vi använder inte superglobala variabler heller. Här har vi en viktig bit. Undvik strängberoenden. Jag har nämnt det förut, eller hur?
Och det var det där mellan kanske två olika platser i min kod, så indexerar jag någonstans i någon array. Och den där har en tendens att bli dåligt. Så vi går och kollar på vår produktlista igen, för här hade vi lösningen på det hela. Här nere har vi ett strängberoende mellan HTML-kod och här uppe där vi kollar i getArrayen. Det är ett strängberoende däremellan. Jag har löst det strängberoendet så att jag inte kan få fel genom att ha en privat statisk medlemsvariabel. Så använd dem där. Inom en klass så här, inom en vyklass, tycker jag inte det är jättefarligt med ett strängberoende. Och så om jag kan se HTML-koden och jag kan se getplatsen och det är bara på två olika ställen, så är det inte så himla jobbigt och det är ganska lätt att göra rätt. Ganska svårt att göra fel. För det är det handlar om här. Men om, låt säga, eftersom det här är en vy, så kommer kunden titta på det som vyn genererar, va? Det hade vi lärt oss. Så han tycker inte att det ska stå buy där, utan det ska stå köp eller buys. Eller vad nu kunder kan vilja. Kunder är mystiska människor. De kan vilja de mest konstiga sakerna. Och det är de som har pengarna oftast som vi utvecklar och får känna vårt leverur på. Så vi vill göra dem glada. Så vi vill kunna byta de där sakerna någorlunda enkelt. Så undvik dem. Har de bara inom en klass så här, och ni ser att jag har gjort den där till privat. Det betyder att i stort sett jag vill inte att någon annan klass överhuvudtaget ska röra den här platsen i get. För att undvika de här globala beroendena mellan klasser också. Jag ska bara återgå till Jone. Nu har Jone svarat där. Kanske. Nej, det var Jimmy som svarade. I vy-klasserna är det bra att ha flera olika funktioner som returnerar HTML och kalla rätt i kontrollen, eller ska man göra inställningar i vy-klassen innan man kallar den generella get-html? Ja, gör det som fungerar. Det är väl det svaret jag skulle kunna ge där. För de här enkla problemen som vi har gjort nu, så i min controller så på något sätt genererar jag HTML med hjälp av ett gäng funktionsanrop till vyn. Och det fungerar ganska bra. Till en viss gräns. Och när man når den gränsen så börjar man få beroende mellan olika controllers. Och där någonstans behöver man bryta ut den här delen som genererar HTML och ha en egen funktion. Jag vet inte om det var riktigt svar på det. Så får jag fråga från Jone. Funkar konst? Och då antar jag att Jone menar använda en konst istället för den här. Och då säger jag nej. Någon som har någon aning om varför? Kanske en ny för ny. Private static const by button. Jag vet faktiskt inte om man kan skriva det ens. Jag är lite osäker på om det finns. Jag tror inte att det finns i PHP att skriva på det sättet. Det hade jag gjort ifall det hade varit C-sharp. Ja, nu förstår jag mig. View-metoderna blir lätt över 30 rader. Vad ska jag göra? Ja, då Martin, då kanske du ska dela upp din din HTML-kod i flera metoder, alternativt använda templates. Om det är så mycket liksom statisk HTML-kod kanske man vill trycka ut i en template. Okej, vi går vidare. Protokollberoenden mellan klasser. Det här har jag också pratat om tidigare, va? Och det var det här med att ha ett formulär. Jag skickade med post. Sedan i en annan klass, om jag då tittar på den platsen i post-arrayen, så är det ett protokollberoende.
Det vill säga att i min vyklass har jag spesat att den här formuläret skickas med hjälp av post. Jag skulle kunna få för mig att ändra det till get. Då bör det hållas inom en klass. Så att avståndet är så litet som möjligt mellan det här protokollberoendet. Var ni med på det? Ungefärligt. Så. Nu rensar jag den där frågechatten där bara för att kunna se om det dyker upp något. Vi får skriva igen ifall jag har missat någon fråga. Okej, metoder har endast en returtyp, det hade vi redan sagt. Använder genomgående klasser. Hade vi också sagt. Använder namnrymder. Tycker jag är en bra grej nu när vi kan använda dem. Jag hade ganska svårt att komma igång med POP:s namnrymder. Jag tyckte det var en krånglig syntax med den här slashen på dem. Men när man väl har kommit igenom den biten så funkar de faktiskt. Vi använder versionshantering. Det blir ni ju tvingade att göra i den här kursen. Det finns en anledning till det. Bra kod undviker duplicerat kod. Och där kommer ni ihåg, vi pratade om, vad heter principen? Dry, don't repeat yourself. Det är rätt vanligt att vi kopierar kod. Jag behöver ha en metod till, jag kopierar den metoden som ser mest lik ut, lägger den bredvid, glömmer lite kod i den. Vanlig källa till fel. Vi behöver göra refactorings, vi behöver skriva om koden som liknar varandra för att kunna lättare kunna läsa den koden sen. Skriver try där också så glömmer vi inte bort det. Kanske till och med så här. Bra kod använder loggning. Det här är lite POP-specifikt. Men går att applicera på andra språk också. Våra lösningar som webbutvecklare sitter på servrar och så körs de av någon användare som loggar in, men som anropar de här servrarna från sin webbläsare. Va? Vanligtvis, om den användaren får ett felmeddelande så är det han som ser felmeddelandet, inte jag som programmerare. Och det där är ett problem. För att när ni använder någon webbtjänst och det är kanske låt säga första, andra, tredje gången. Vi kör en handuppräckning nu. Hur många av er har buggrapporterat en webbtjänst som ni använt första gången? Sådär. Skrivit i deras forum eller någonting sånt där. I första, andra, tredje besöket på den webbplatsen. Två här inne. Två stycken på distans. Så fyra stycken, två, tre, fyra, fem stycken av 60. Jag brukar buggrapportera på sådana applikationer jag tror på. Jag gillar din applikation. Därför vill jag att du ska fortsätta utveckla den. Därför vill jag visa mitt intresse och säga att ja, jag använder din tjänst, jag tycker den är skitbra, men jag har fått det här problemet. Men om det vi nu säger då att det skulle vara verkliga siffror, så är det 10% av användarna som gör det på din applikation. De flesta, vad gör de? I'm never gonna use that shit again. Jag kommer aldrig logga in på din sajt mer. För jag har tappat förtroendet för dig. Så det är viktigt och affärskritiskt viktigt för vår business att få reda på de där felen. Hur får man reda på de felen? Jo, vi loggar dem. Så, vi hade någon funktion där. Precis, så den här anropar man. Inte så otroligt svårt. Som en del kanske i vår felhanteringssätt då. De felen som sker där. Det kanske även är bra att kunna logga sådana saker som misslyckade inloggningsförsök. Då skulle jag kunna på något sätt detektera att det är någon som försöker knäcka min sajt här genom att bara logga in med en massa slumpade grejer eller brute forcea sig in och sånt där. Jag
bli medveten om problem som jag själv inte skapar, så att säga. Det är inte att föredra att skapa en egen error log specifik för applikationen. Jo, och det, som du ser på det sista exemplet här nere. Där kan du skicka med vad filnamnet ska heta. Det finns ju lite sådana här saker att när det gäller loggning, att vi vill inte att en, någon annan ska kunna läsa loggarna. Så det handlar om rättigheter och alltså säkerhetsaspekten av det hela. Så lägger du en logg i din webbapplikation. Nu tror jag inte, just den som han har lagt där, han har ju lagt i var temp där. Det är ju inte en sån katalog som ligger under kanske var BBB eller dylikt. Så logga gärna till en egen fil. Logga till databas går bra också. Du kan skriva en egen funktion här som skriver problemen till din databas. Du kan skriva en egen felhanteringsfunktion som skickar ett e-post till dig. Det är ju samma princip i stort sett. Eller till en speciell adress. Jag skulle gissa, sitter vi på någon riktigt affärskritisk sajt som en bank, då tror jag banne mig så fort du har fått ett felmeddelande någonstans, då är det surrar i någons mobiltelefon. Och han känner sig jäkligt nervös. Han vet att han måste fixa det här problemet väldigt, väldigt snart. Alternativt stänga ner hela sajten för att liksom, okej, vi vill inte exponera det här. Vi tar ner det här för underhåll. Håller ni med? Jag bara hittade på det nu. Nej. Inte riktigt så. Jag brukar ha egen loggning också. Ur MVC-perspektiv, vart skulle du lägga den? Den egna loggningen. Den egna loggningen är ju på något sätt en tvärgående. För jag vill kunna logga saker i vyn, jag vill kunna logga saker i kontrollen, jag vill kunna logga saker i modellen. Så det är på något sätt en debug-nivå. Så mina loggklasser brukar ofta ligga i någon form av common-bibliotek. Eller ligger i ett common-bibliotek. Yes. Använder assert för att kolla pre-post conditions i metoder. Jag hade visat det i color-klassen hur man kan göra det. Det här är en precondition på något sätt i den här metoden. Metoden ska inte gå igenom utan ett felmeddelande. Och i det här fallet så vill jag att applikationen ska krascha. Det är liksom mitt mål med den här. Vi kan ha ett postcondition också. Om jag genererar någonting i en metod och så vill jag, har jag något krav på det som är genererat. Till exempel det skulle kunna vara giltig HTML-kod. Validerbar HTML-kod. Kanske skulle passa mig som har svårt för det där. Det kanske jag skulle ha. Då skulle jag faktiskt kunna ha en assert på slutet av, den här, av just den byn då som verkligen kontrollerar ett utdatat. Asserts är bra för att man kan slå av dem när man inte vill att de ska köras längre. Det finns metoder för det. Det finns någon lite mysko-syntax där man skriver en sträng istället för sånt där, men den här assert options tror jag man slår av dem med. Här finns det en massa grejer man kan ställa in. Är asserts aktiva eller inte? Det vill säga att när applikationen sedan är i drift så skulle jag kunna få för mig att slå av asserts. Men under utveckling så vill jag ha dem för jag vill att den ska krascha för att jag ska bli medveten om felen. Jag tycker det finns ju någon form av sån här PP i många applikationer att man har en inställning att jag vill inte se felmeddelandena. Och det går så tvärt emot hur jag kodar. Så det finns inte, eller hur? Det är många som använder just asserts även i driftmiljö. För att vi vill bli medvetna om att det gick fel någonstans. Och vi vill kunna få ett e-post i fickan när det är någon av våra kunder får ett felmeddelande. Men den här avbryter och visar liksom ett felmeddelande på det, så det är inte så Använder du det istället för att ha typ en if-sats och kasta ett undantag? Kastat undantag gör jag ju för att någon ska kunna hantera det undantaget. Ja. För att du ska kunna ha kod som hanterar en misslyckad inloggning till exempel. Ja. Men här är det ju inte så. Eller i mitt... Den kastar inget undantag?
Nej, den kastar ett assert. Eller den genererar ett fel. Så. Exakt vad den gör kanske jag inte ska säga någonting jag uttalar mig om, för jag vet inte. Ska vi säga det. Ja, det kanske är så att den kastar ett PP-varningsfel liksom, på något sätt. Jag tänker du kan liksom inte ta emot det. Jag tror att du kan fånga upp dem också. Det finns, du kan skapa din egna felhanterare. Men skillnaden mellan asserts som genererar fel, eller om ni då får för att generera ett riktigt fel, och exceptions är ju att exceptions vill du fånga och hantera i kod för, och sen fortsätta applikationerna. Här vill jag att applikationen ska dö så jag kan rätta buggen. För vem tusan är det som skapar en färg som ska 1,2 i blue? Den buggen ska dö. Så är det ju. Är ni med? 51 minuter. Vi tar en paus på 10 minuter. 20 över.